Ja, men det här är... Har vi en femma? Ja, jag tycker det är en femma för den är legendarisk, den här tröjan. Ja. Det här är en av liksom det bästa mästerskapet i västarna, kan man säga. Mm. Nisse Lidholm. Nisse Lidholm, man har talat om honom faktiskt. Det här var ändå fräsch alltså. Alltså för att vara på den tiden så är den ju riktigt fin. Men det är ju mer en tröja alltså. Ja, det känns som någon polo liksom. Ja, men lite så. Och en stort märke. Mm. Ska inte den vara lite högre upp heller? Märket sitter i revbenen. Men den är ändå på den tiden så är den ju ändå snygg liksom. Det var ju då man började lite liksom. Mm, nej, den här var klass alltså. Vad får det? För mig, vi nuddade en trea liksom. Ja, fem. Alltså jag tänker att den är tjock också att ha matchtröja. Alltså. Ja, den är, men det är ju 58. Och, ja, och du svettas en del. Jobbigt att springa i den. Mm. För mig är den okej. Okay. Men ändå 58, alltså silverlaget. Ja. Men vill du ha en fyra på den eller? Eller är du... Fyra, alltså, nej, det känns ändå högt, det känns lite högt. Ja, fem tänker du? Ja, jag tänker en trea alltså. Eller vill du gå ner till och med? Nej, men alltså just den här tiden, 1958, så är det ju en fyra. Alltså. Mm. Men nu hade den ju varit en... Ja, den hade inte kommit med på skalan. En etta. Ja, men den får en fyra. Fyra toaster eller ostskivor. Eller... Ja, flaggor. Fyra flaggor får den. Fyra flaggor. Fyra flaggor. Ja, den här är fräsch. Den här är nice. Den här tröjan tror jag att jag... Alltså, min pappa spelade ungdomslandslag, typ U17 eller någonting. Okay. Han hade en sån hemma. Jag tror det var exakt den. Den är fräsch. Den är riktigt, för att vara också den tiden. Den är, ja. Men den är jättefin. Med bruna strumpor till. Ja, exakt. Och den är clean. Inte så mycket sponsorer. Nej, men jag tycker att det här är alltså... Ja, det är en stark fyra också. Ja, för mig är det också en fyra. Det är riktigt fräsch. Det är glasvart fyra. Mm. Fyra flaggor på den. Brolin. Vad säger vi? Alltså... De kunde gjort det bättre faktiskt. Jag vet inte vad de här blåa strecken är som kommer in. Aj, det tycker här, jag inte är så snyggt alltså. Nej, den här är inte vass alltså. Det... det känns som att någon har kladdat lite med målarfärgen och så har det bara blivit lite några så här... Men så svart Adidas. Ja. Nej, den alltså, här gillar inte klassspelare, men nu pratar vi bara tröjan. Ja. Och tröjan kunde varit bättre. Så att för mig så... Ja, fan, det är nästan en... En tvåa? Ja. Och ja. Du ville säga ett där. jag ville säga ett alltså, men... Ja, jag kan möta dig på den. Vi måste ju såga någon också. Ja. Alltså någon tröja. Otrolig spelare, men tröjan är en etta. Bra flipp också. Ja, den här är ju magisk. Ja, den här är ju... Den är ju cool. Alltså vi har ju aldrig spelat under vår tid med i vitt liksom. Nej. Landslag. Men... Sen alltså själva tröjan... Mm. Alltså den är okej, okay, men att det är, alltså jag tycker att det är fint att det blir vitt. Alltså. Jag vet inte, jag tycker också att det är snyggt med vitt. Och sen är det ju... Lite blått och gult är det också liksom. Ja, och sen är det alla bilder man har sett när de hade den tröjan och den här dressen. Alltså. Och jag var ju firade grabbarna när de kom hem i Rålis, när jag var i barnvagnen. Jag var ju född då. Du var ju inte född, eller hur? Nej. Så att man har ju minnen när man var 2 månader. Alltså. Ja. Nej, jag kommer inte ihåg, men... Men bara det ökar. Man förstår liksom. Ändå att de levererade med den dressen. Alltså. Ja, men det här är... Har vi en femma? Ja, jag tycker det är en femma för den är legendarisk, den här tröjan. Ja. Det här är en av liksom det bästa mästerskapet i västarna, kan man säga. Mm. Från 58, då var man i final. Men här, det här är ändå det man har lite minnen ifrån och har sett bilder ifrån. Ja. Så för mig så, ja, det är fan en femma. Vi får snacka med Adidas och lösa en vit dress. Alltså. Ja. Ja, den är fräsch. Ja, fem av fem flaggor. Ja. Oh, vet du vem det är spelaren? Ja, Andreas Andersson. Ja, han var fin alltså. Den här tror jag gillar också. Vilken spelare alltså. Den här gillar också. Den riktigt fin också. 2002. Men här har man minnen ifrån ju. Alltså VM, man har sett den här tröjan. Och du vet, gul och så blå. Alltså den här är fin. Den hade jag velat spela i. Men jag gillade typ, alltså de hade gjort numren så nice med den här också. Ja. Tycker jag. Ja, det var något speciellt alltså. Exakt. Den här tycker jag. Och så den här bollen också. Vi kommer in på VM-bollen. Den är skitnice. Den har jag också spelat med när jag var liten. Ja, alltså man försökte hitta någon som hade den. Men det här är också höga betyg. Ja, det är det verkligen. Men det samtidigt, jag vet inte om jag vill sätta högsta, men för mig är det en fyra. Alltså. En stark fyra. En stark fyra är det. Men jag hade velat säga baksidan på numren också. För jag kommer ihåg att jag tyckte det var snyggt. Ja. Men ja, en fyra. Ja. Ja, den här är inte snygg. Alltså. Vilka spelare, men tröjorna, fan, det är ingen skön gul färg.
man tänker bara på, man tänker inte på någonting annat förutom den här lite halvfula gula färgen och sen ja, alltså. Nej, exakt. Ja, okej, vi ska snacka om tröjorna, men ja, den då. Bollen är, ja, den bara gick så här. Det var börja wobbel. Ja, wobbel, magisk boll. Ja. Men bra spelare, men tröjan får, för mig det är låga betyg alltså. Ja, det är det faktiskt. Ja. Får vi köra halva, en och en halv eller? Ja, jag tänkte också en och en halv. Den är, alltså, den är inte kanske det värsta jag sett. Nej, men du vet, jämfört med det vi hade. Men sen det påverkar också med shortsen här. Shortsen skulle jag vilja ha blå. Men nej, en och en halva. En och en halva. Ja, det blir inte högre. Nej. EM 2000. Ja. Du vet vem det är, va? Ser du vem det? Ja, med Johan Mjällby. Mjällby. Den här tycker jag ändå har lite klass alltså. Tycker du det? Ja, alltså jag vet inte. För den är gammal, men den är ändå så här lite annorlunda på något sätt. Den är bättre än den som Brolin hade där. Sen är den ju inte upp och nuddar på högsta betyg. Nej, det är den inte alltså. Men alltså, för mig är den stabil alltså, det är liksom så här en, alltså den trea alltså. Ja, jag tycker att det är en trea. Men grejen är att det blir svårt också hur vi ska tänka när vi ska lägga betygen. Ska vi tänka, alltså det är ändå 20 år sedan liksom, 20 år sedan. Mm. En tvåa tycker jag. En tvåa. Fast, för vi är ändå gett lite högsta, vi måste vara ärliga vad vi känner. Ja, det är mycket blått tycker jag i den här. Ja. Hela armarna. Och du gillar inte det riktigt, inte på match, inte på själva tröjan. Det ska vara gult alltså. Ja. Det ska vara gult. Ja, men då blir det väl 2,5. Det ska vara gult, så har vi hyllat den vita tröjan där. Ja, ja. Känns som att han har något, du vet på skolan när man hade det sån här, man delade in i lag, då hade man någon slags över här. Men exakt i skolan. Ja, någon, jag vet inte vad man ska säga. Man kunde knappt se det. Nej, exakt. Han har ju någon sån där, den mannen, den gula där. Mm. Nej, jag tycker den hade varit nice om det var helt mörkblått tycker jag. Ja, ska den gula, den blir lite så skrikig det. Ja. Men den är, alltså den är okej. Ja, för det var ett bortaställe än okej. Men jag har sett bättre bortaställe i landslaget. Under åren. Ändå sånt svettband alltså. Ja, ja. Han gillade det. Han gillade det. Ja, vad säger vi? En trea eller? Ja. Men de är inte högre alltså. Nej. Oh, den här. Ja, det här den här tycker jag, på, helt ärligt. Ja. Inte bara för att man är med på den här. Jag tycker den här alltså, är alltså, riktigt nice. Ja, nej men jag tycker också att den är stabil. Men det är också vad jag förväntar mig nu. Det har hänt grejer. Mm. Ja. Nej, men jag tycker den är nice. Det här blåa gillar jag också lite. Jag tycker ändå det blir lite snyggt. Ja, men de har detaljer, men det blir inte för mycket. Liksom. Nej. Upp i kragen där och sen även armarna. Ja. Nej, jag tycker den är riktigt fräsch. Alltså. Inte för mycket, men det är nice. Det är en bra tröja de har gjort faktiskt. Ja, ja den är stabil. Vi, Nej, jag tycker att den det är höga betyg. Ja. Kanske inte högsta, men det är högt. Alltså. En stabil fyra, eller? Ja, fyra faktiskt. Fyra. Tack så mycket för att ni har varit med mig och Chris här och kollat på våra betyg när det gäller tröjorna. Nu är det eran tur att kommentera lite här under och om era åsikter, vad ni tycker också. Ha det bra. Såga och hylla. Var ärliga. Det där måste du ha med. Ja. Så ska jag komma efter oss en gång till. Kommer du in igen? Vi skippar det.